Hej! När vi började med ert uppdrag tänkte vi direkt vilka transportproblem som finns inom sjukhusmiljön. Vi började prata med många som jobbar och vistas inom ett sjukhus. De sa att ett problem där är tvätten. Ofta springer sjuksköterskorna med smutstvätt fram och tillbaka i sjukhusen. Detta orsakar en stressad omgivning. Sjuksköterskorna måste dessutom ha all tid de kan för patienterna, istället för att lägga sin energi på att sköta tvätten. Med allt springande med smutstvätt på sjukhus kan även bakterier och virus spridas, vilket inte är bra. Efter en diskussion inom vår grupp kom vi på en eventuell lösning för att sjukhuspersonalen i framtiden ska slippa springa med tvätten samt ägna sin tid i tvättrummen. I denna lösning ingår då ERA, alltså Flexlinks transport. I varje avdelning finns en eller flera slags luckor där man slänger tvätten. Från luckorna leder ett rör med lufttryck ner i tvättrummet. I vår förenklade ritning av ett tvättrum finns era transportband, en robothand, en överbevakningskamera, tvättmaskin och en torktumlare. När tvätten hamnar i tvättkorgen tas den upp av robothanden som styrs av en person i ett kontrollrum. Tvätten lägger den på era transportband som leder den till en tvättmaskin. När tvätten är klar behöver den kanske torktumlas. Då åker den med hjälp av era transportband till en torktumlare. Efter att den har torktumlats transporteras den till ett annat rum där tvätten sedan kan vikas och hämtas. På detta sätt slipper man fysisk kontakt tills tvätten är ren. Man motverkar att sjukdomar och virus sprids. Sjukhuspersonalen sparar även tid och energi till patienterna.